Hej! Nu tänkte jag gå igenom lite praktiska tips som man kan tänka på inför sin första tävling i öppet vattensimning. Först och främst, se till så att ni kommer i tid innan start. Det värsta som finns är att stressa till starten, hafsa på sig våtdräkten och kasta sig i vattnet. Ha hellre 2 timmar för mycket än 2 timmar för lite. Sen när du väl tar på dig våtdräkten, ta det lugnt och metodiskt. Använd gärna ett par vantar och ett par strumpor så glider armen och foten lättare genom dräkten. Man kan även försöka ha med sig ett par extra glasögon, simglasögon. Skulle nu det primära paret som man använder gå sönder innan start, då är det jätteskönt att ha med sig ett par extra. Sen när man väl går i vattnet, så lite beroende på vilken ambitionsnivå man har, så har man, kan man tänka lite, på lite olika sätt. Låt de snabba simmarna simma iväg, håll dig på din kant och ta det i ditt tempo. Är du mer van, erfaren, ja, då är det bara att köra på full fart från början. Simmar man i ett vattendrag som, där det är strömt i vattnet, så kan man också ha en viss strategi för det. Är det medströms så skulle jag tipsa om att simma så mycket i mitten som möjligt, för då utnyttjar du medströmmen maximalt. Är det så att det är motströms i vattendraget du simmar i, håll lite mer till kanten. Ett annat bra tips är att försöka ta rygg på någon som simmar snarlikt som du själv simmar. Försök att lägga dig i suget bakom. Lägg dig precis bakom eller snett bakom, gärna i midjehöjd. Det kan leda till en energiminskning på din egen simning med nästan 20-25%, vilket är väldigt, väldigt bra. På en tävling i öppet vatten så är det helt okej att simma bröstsim. Det är helt okej att simma frisim. Se till att ni har en dräkt som är anpassad efter det simsättet som ni väljer. Om man har ambitioner att göra en så bra simning som möjligt, så skulle jag rekommendera att man kör en crawlkurs. Att man går en crawlkurs och lär sig crawl från grunden. Crawl är både snabbare och mindre energikrävande än bröstsim. Så här var några praktiska tips från mig. Hoppas ni följer dem och kör hårt. Lycka till!